Och så namnger hon två barn. Kan du namnge dem som de skulle ha borrat? Ja, det är John och Patrik. Mm. Skulle tomt och pappa ha borrat i dem? Ja. Mm. Sen säger hon, du och tanten var också med. Ja. Mm. Du och tanten var också med. Ja. Jag försäkrar att jag inte var med, säger du. Hur kan du göra det? Ja, vad menar du? Ja, vad menar du? Varför försäkrar du att du inte var med? Varför styr du henne på det här sättet? Vad är det hon berättar om? Hur kan du försäkra att du inte var med? Hon talar om John och Patrik. Är det barn på dagis? Ja, de är på dagis. Ja. Så tomt och pappa skulle ha borrat dagisbarnen och du försäkrar att du inte var med? Ja. Ja, du frågar Klara. När du såg takluckan och tanten där som du trodde var jag, vad gjorde pappa då? Mm. Vad hände med tanten? Mm. Ja, vad säger Klara då? Hon säger att de borrade och borrade. Och sen visar hon på sig själv, hon pressar sina fingrar mot halsen i öronen och säger att de borrade av sig huvudet. Mm. Ja, och det var ju ett språkligt misstag då. Vadå? Språkligt misstag? Vad menar du? Ja, hon har ju inte riktigt fått kläm på det här med pronomen. Ja, det är alltså den tolkningen som jag har gjort. Jo, men du rättade henne. Du sa direkt, du menar tantens huvud. Ja, det är ju inte vad hon Klara säger i och för sig. Nej. Men du menar att det är ett språkligt misstag? Och att det riktiga är att de borrade av tantens huvud. Är det så? Ja, jag vet inte. Men är det så du har tänkt? Det är du som har skrivit det här till polisen. Men jag har ju bara berättat vad som hänt. Och så sa jag i den situationen då när Klara säger att de borrade och borrade. Ja, men då menar du att det är tantens huvud de borrade av alltså? Ja. Jag frågar ju henne om det är det hon menar. Uppgifterna som polisen, åklagaren, försvaret och domstolen bedömde var samtal som Katarina ska ha haft med Klara och som Katarina skrivit ner. Medan domstolen var fullt upptagen med att försöka förstå Katarinas svårtolkade berättelser fanns andra mer lättkontrollerade fakta. Eftersom chefsåklagare Anders Helin med viss vånda förlagt morddagen till annandag pingst den 11 juni 84 var det ju av avgörande betydelse var de båda läkarna befann sig den dagen. Katarina säger i förhör att Johan lämnade bostaden på Kungsholmen strax efter klockan 12 på annandagen. Theos mor säger att hon besökte sin son mellan klockan 13 och 16 i hans villa i Täby. Om de uppgifterna stämmer, hade de båda läkarna mindre än en timme på sig att få tag på en tungt narkotikaberoende kvinna utan fast adress, tillsammans med henne och dottern Klara åka till rättsläkarstationen, utöva sadistiskt sex, först med Acosta och sen med varandra. Mörda Acosta, stycka henne, fotografera hela förloppet och sen under rituella former bland annat äta hennes ögon. Dessutom skulle de ha hunnit gömma undan delarna från den styckade kroppen. Därefter skulle de båda läkarna ha åkt hem till sina respektive familjer. Theo för att fortsätta köra ut jord på tomten till den nyinköpta villan i Täby och Johan för att äta middag med fru, barn och föräldrar. Allt det här skulle alltså ha skett på mindre än en timme. Men i rätten fortsätter förhören om karamellsnoppar, bibbarlådor, luckor i taket, tanter på grillen och hur smaken av magnesyl ska tolkas. Du skriver här i dina anteckningar till kriminalinspektör Eva Graf
skriver du att Klara av misstag fått en skärva i sig av en magnesylbrustablett som krossats mot golvet. Mm. Och då gråter hon förtvivlat. Mm. Ja, vad säger du då? Vad säger du till henne? Ja, det här pratade vi om igår. Vi struntar i vad vi talade om igår. Jag ställer de här frågorna nu. Hur kan du komma och säga en sån här sak? Det är ju för sig inget märkligt att ett barn fått i sig en tablett som är bäsk. Nej. Och du säger, har du fått bäskt av tomt och pappa? Ja, jag tror att det finns en inledning till det här också. Mm. Men jag kommer inte riktigt ihåg. Ja, men, jag läser vidare här. Det är du som har skrivit det, så kanske du kommer ihåg. Ja, det är en upptakt där. Ja, ja just det. Det är, hon flyger ju efter magnesylskärvan som jag tappar i golvet. Ja, den krossades. Och så stoppar hon en bit i sig. Och hon får ju efter den. Mm. Hon, hennes sorg som man ser i hennes ögon då, den är svår att beskriva. Vad sa du? Hennes sorg? Ja, hennes uttryck. Jag tyckte du sa sorg, men... Nej, men hennes uttryck alltså. Hon... När man ser henne då, då är det som att hon har fått ett slag ungefär. Hon... Hon är förtvivlad. Hon har en förtvivlan i sig som gör att vi då är inne på det här området. Kan du se den här bilden framför dig? Ja. Var är Klara då? Ja, hon sätter sig på golvet i den lilla lägenheten i vårt genomgångshem som vi bor då. Mm. Så när hon tar den här tabletten i mun finner du ett uttryck av sorg och förtvivlan? Ja. Ja, den är ju bäsk. En förtvivlan som för dig in på det här området. Ja. Du tolkar alltså den här blicken som sorg och förtvivlan och att det finns något annat bakom då. Är det det du lägger in i det här? Ja, det gör jag. Det är det du lägger in i det när du ser ditt barn i ögonen? Ja, det gör jag. Men hur kommer det sig att du säger just så? Man kan ju säga på så många olika sätt. Till exempel, har du fått en sån här tablett förut? Men du säger, har du fått bäskt förut av tomt och pappa? Ja, ja. Och sen skriver du bekräftar. Ja. Sen frågar du, var någon annan där förutom pappa och tomt? Mm. Ja, du, svarar Klara. Nej, Klara, jag var inte där. Ja, varför talar du med henne så, på det sättet? Vad vet du om det, om du var där eller inte? Eller vad hon menar, du rättar ju henne direkt. Du säger, nej, jag var inte där. Men ungen säger ju att du var där, va? Vad är det för tillfälle hon talar om, vet du det? Ja, men det var jag ju inte. Ja, men vad vet du om det, om du var där eller inte? Vad är det för tillfälle hon talar om, vet du det? Nej, jag vet inte vad det är för tillfälle hon talar om. Men hur kan du då säga att du inte var där? Sen frågar du henne. Vad sa tomt och pappa skulle hända? Om du berättade, sa de att de skulle göra sönder Klara? Ja, det där är fruktansvärt, jag Nej, vet fruktansvärt. Det. Jag undrar bara om du har sagt så till henne. Och varför? Varför? Stämningen var ju kolossal. Vi låg och grät båda två. Gråter ni båda två? Ja, det är den enda gången som det har hänt. Vi var förtvivlade. Det här var en fruktansvärd händelse i vårat liv. Mm. Och då säger Klara, kan de det? Och då förklarar du att vuxna ska lämna barn i fred. Ja. Och du vill ge henne ett moralmönster, säger du. Ja. Och man får inte göra så mot vuxna heller. Och Klara säger, inte mot pappa heller. Och då säger du, menar du att tomt bibbade pappa? Ja. Och bekräftar alltså din fråga. Ja. I så fall är det ju ditt ord och din tanke. Och då du menar ordet bibbade då? Eller? Nej, tanken att tomt bibbade pappa. Det är du som säger det. Du säger, menar du att tomt bibbade pappa? Klara svarar, ja. Och pappa tomt? Klara, ja.